Ja, men de är, ja, de är en önskat. Vi har önskat den. Ja. Jag ska berätta er en saga så fan. Tagen direkt i vardagslivet. En gång för länge sedan jag kände en man som var originell som få. Klädd ut i jackett, leende i ett, såg man honom komma gå. Det var en rolig liten farbror som gick in med sin gitarr och spelade och kom till en och var. Han gick och snygg och prydlig och en mun satt en cigarr. Man såg så väl att han ser bättre dag. Han sjöng en liten visa som var ganska intressant och fick han någon gång några ören av en gammal tant. Då tog en rolig liten farbror av sin gamla slitna hatt och tackade så vackert för sin slant. Ja. Den var den inte längre. Den men det ska finnas en vers på festen då. Ja, det var. Ja, det är när vi var hos er en gång eller när det var. Ja. Och jag glömmer det aldrig när vi sjöng i tälten när vi satt. Aldrig. Nej, det var fint. Det var för härligt. Ja, då när du fyllde år. Och den tjejen hon sa. Hon som hade en festman ute i socknen här. Ja. Var det var. Hon sa. Nej, nu vill inte jag åka hem. Så hon. Hon tyckte det såg så mysigt ut. Ja. När vi satt där. Vi pratar om det idag. Ja. Det är 10 år sedan. Ja. Jag är gammal. Jo, då. Ja, då är jag fel på den klassiska reprisen. Det var härligt. Mamma, jag vill åka hem nu. Ja. Ja. Det var ju Inga-Maj som var fika. Vad är klockan, sa Inga-Maja? Ja, hon är 2, sa Uffe. 2, men jag skulle ju åka hem klockan 11. Ja, vi var sena i kvällen. Ja, som är 10 år. Ja, vi. Men det var hon som ville åka hem först. Jag tänkte nu spela min låt. Ja, jag tror att hon vill åka hem. Ja. Det var ju då deras flicka var så nöjd. Ivar. Sven-Ivar. Jag satt ju bredvid henne. Nej, jag är inte farlig, bara man är farlig. Man kan dock, men man kan dock honom aldrig tro. Och sen tomten också. Kom i stugan in, väg mig i handen in. Ja, ja, bra. Och lilla snigel. Den kan inte. Bra. Lilla snigel, akta dig, akta dig, akta dig. Jag vet inte. Yeah.
Ida. Och Björn, nu får vi ingen stopp på det här. Jag vet, Björnen sover. Björnen sover, björnen sover i sitt lugna ro. Han är inte farlig, bara man är farlig. Men man kan dock om man aldrig. Värmen anden kagetärna bodde och många friare till henne gnodde. Hon var så fager som en ros om våren, som solen ut i Karlstad jämt och sken. Så kom en herreman och ville hana och tjortas många vackra ord han sana. Men näskun bukte han för hennes fader, till gubben var må veta hans kritik. Och flicka sa jag bry mig inte ömmen, om en man bor ifrån himla kummen. Till hjärtat har jag en getelasse, en gång i somras när vi körde hö. Men då vart hennes fader ond i sinne, så knappast någon torde svara inne. Han skrek och svår mig slyra i detta, hur oxen alltihop det där gått till. Jo, jag satt jämte Lasse i Lasse, och då sa Lasse om jag skärper Lasse. Och Lasse ramlade över dig, sa Lasse. Hur skulle det, sa Lasse, gå med dig? Han hade knappt fått ord ut ur munnen, för en i diket Lasse låg på stunden. Och jag och mitt arma kräk om under herr Lasse, och hållde på att rent förstördes bli. Men Lasse han var starkare som en oxe, han låg väl inte längre där och klokse. Ty han slog ryggen ut i kräk och stötte, ur diket Lasse med ett enda tag. Och jag var glad att jag kom på fötter, fast jag kände mig så bruten och så nötter. Och från den stunden kan jag aldrig glömma, den latsityan frälsa har mitt liv. Och därmed var det punkt och därmed pricka, och Lasse han fick gifta sig med flicka. Att hon blev glad det kan väl ingen undra, när så hon fick den som hon ville ha. Och lyckligare under himla pellen, finns ej ett par ut i den sena kvällen. Hon talade då så gärna om den stunden, när som de båda under herr Lasse låg.